Optionshandel, det är för många fortfarande outforskad mark. Och faktum är ju att möjligheterna, de är nästintill oändliga. För med optioner, då kan du tjäna pengar både när marknaden går upp eller går ner, eller för den delen står still. Du kan med optioner skapa en inkomst på dina aktier, alltså ett kassaflöde. Du kan skydda dig emot kursfall och du kan hitta på så mycket mer. Men nyckeln blir ju någonstans att försöka förstå när passar optioner just min handel och min strategi. I den här optionsskolan, där har vi samlat all den här praktiska kunskapen och tipsen för att komma igång. I kombination med experter och olika aktörer på marknaden. Så du kommer få träffa mäklare, representanter från börsen, market makers, fondförvaltare som alla själva handlar optioner eller på något sätt fyller en funktion i ekosystemet. Detta för att du ska ha en bättre inblick och förståelse för hur optioner fungerar. Nu är det dags att köra igång den här optionsskolan.